skivet. Nu tar vi ton för livet och skapar harmoni. Vi är tillsammans nu, nu sjunger jag och du vågornas melodi. Ni där uppe, la di da da. Ni där nere, la di da da. Livet ner, allt ibland, sjung till havs och sjung i land. Allihopa nu! Kom igen, Grimsby, hoppa i! Vattnet är skön! Jag tror jag avstår, blott att tanken känns en aning att... Med alla ungar, så rättar vårt humör, folk ifrån hav och land. Åh, förlåt!